Min kollega i Sverige, Bo Göran Klintgård, även kallad Bubben, säger att vi inte kan småltolk i Finland och att det är viktigt för att komma in på den svenska marknaden. Det stämmer. Svenskar älskar småltolk och helst ska man tala om väder. Vad kan man säga om väder? Ja, om det till exempel är uppehåll. Svenskar älskar när det är uppehåll. Uppehåll från var? Att det inte regnar. Men kan man inte säga soligt? Jo, men uppehållsväder låter trevligare. Det har du rätt i. Och nu gör vi ju det. Ja, vadå? Small talk. Se på fan. Hör du, Bubben? Visst har vi small talk i Finland. Men vi kallar inte för small talk. Nej, vi kallar det för dravel.